Tjena YouTube, idag är vi nere i garaget. Skitigt som fan. Idag så håller jag på att byta frambromsar på en Ford Focus 2000, ja vad kan det vara, 2007 kanske. Bara gått 10 000 mil bilen. Inte min bil och jag hjälper min frus syster. Frambromsar, väldigt inte komplicerat överhuvudtaget. Nu är den här sidan klar. Jag kan visa lite grann på andra sidan hur man gör helt enkelt. Men man lossar ju på de här. Det sitter som en gummiplupp här. Ta bort dem och sitter en på nedersidan också. Sen tar man och så drar man bort den här bulten här. Och jag har ju då, och det brukar ju vara en sån här då. Det kan vara lite olika size på de här, på vilken bil man har, men ta bort dem. Bort med bromsok. Sen trycker jag in kolven med ett kolvverktyg som ser ut så här. Inga konstigheter. Det här kan vem som helst göra där hemma med en domkraft på uppfarten eller i garaget eller vart som. Jag kan visa lite mer på andra sidan. Jag återkommer om det. Då är vi tillbaka igen. En liten snabbis här. Nu sitter ju bromsåket på. Sen har vi en plastplugg här som åkte iväg. Den lägger vi på rätt plats. Så sitter det även en, jag vet inte om ni ser det, men längre bak där sitter den. Då tar vi den också. Svårt att hålla kameran i en hand och göra det här. Jag har ingen stativ. Det ska man kanske skaffa sig. Så här ut. En liten plastplugg, det är för att skydda själva bulten där. Och det här är ingen rocket science heller. Det är bara att köra på. Så gör man samma med den här nere. Så, ta lite så. Så. Återkommer jag om en liten stund igen. Nu har jag ju lossat bromsoket här. Inga konstigheter. Och bakom de här som man lossar bromsoket med så hittar man sån här. Det kallas ju glidbult. Och se att det sitter ju en beläggning här. De här ska alltså glida fram och tillbaka på oket för att bromsbeläggningen ska gå lätt och fint. Så att de här gör man rent med ett sandpapper bara. Och sen sprayar lite olja på när man stoppar in den igen. De ska alltså sitta så här. Så. Inga konstigheter. Så nu bort med belägg här. Nu är de här beläggen inte så dåliga faktiskt. De är sneslitna som ni ser där. Men det har skrapat fram, säger ägaren till bilen. Så att det man gör då, gör rent allting här. Jag behöver inte kolla på. Gör rent allting här från rost. Så kan man fetta in här också om man vill. Och sen så pumpar man lite grann på bromsen fram så att kolven åker ut. Och sen tar man då ett kolvverktyg som ser ut så här. Då gör man så här. Och så in med kolven. Och så kör man så här på gånger. Och sen sprutar det även lite medel här in då. 556 eller vad du nu har för bra medel där hemma. Så att det glider lätt. Och så gör man den här proceduren ett par gånger till man känner att kolven går fram och tillbaka hur lätt som helst. Sen glidbulten här då, så tar jag bara ett vanligt sandpapper och får bort den här lilla ytan som är blank och fin. Och sen så smörjer jag upp det, prutar lite 556 på och in igen i själva bromsåket. Efter man har gjort rent med en stålborste här i bromsåket så trycker man in belägget först i bromsåket och sen sätter man på den andra delen, andra bromsbelägget på skivan här då. Sen är det dags att montera själva
bromsoket då. Och då ska den gå på så här smidigt och lätt som den här gjorde. Trycker man in glidbultarna och sen ska ju de skruvas in så att de sitter fast. Och sen har vi även en liten fjäder här då. Den rackaren där. Den här kan man ju behöva köpa ny ibland. Köpa en sats. Då får man ju nytt. Men jag brukar aldrig göra det. Det brukar funka. Så det är alltså inga konstigheter. Däremot så kan man stöta på patrull på ett bromsok att man inte kan trycka in bromskolven. Att den helt enkelt sitter fast. Men det är en helt annan video där. Då får man hålla på och böka lite grann. Det kan sluta med att man får byta bromsok ibland. Men ofta så brukar man få att man får in kolven igen med lite jävla namma. Så att det är inte jättesvårt att byta bromsar på en Ford Focus eller Ford överhuvudtaget fram. Så att det här kan man göra på sin garageuppfart eller vart som. Med inga speciellt dyra verktyg eller någonting. Jag har den här finns på Biltema. Det kostar inte mycket. Det här måste man nästan ha. Man kan ta en polygrip och trycka in kolven, men jag föredrar nog det här för det är enklare. Man bör ha någon slags spray som man kan spraya i bromsoket då. Ja, och så nya bromsbelägg då naturligtvis, men det här är de gamla då. Och sen har jag den här. Den ska man ju då dra fast bromsoket med här i glidbultarna där då. Så det är bara att vrida in. Det är bara tryck. Det är inga kan vara lite bök bara innan den tar gäng, men och det här är inte heller något dyrt. Man behöver även en hylsnyckel. Det underlättar. Så att det är inga konstigheter egentligen att byta bromsar fram. Lite jävla namma och lite tålamod så brukar det funka faktiskt. Tack ska ni ha så länge. Tjena igen. Ja, bromsbytet gick ju bra. Jag skulle tro att säga att det tog mig, vad tog det att byta båda sidorna? En kvart kanske. Kvart. Men det betyder inte att det tar en kvart när man gör på en annan bil. Absolut inte. Det kan sitta fast och det kan jävlas. Så man kan få hålla på ett tag faktiskt. Men själva jobbet i sig skulle jag inte säga är jättesvårt. Men är man osäker så är det bättre att man lämnar in på verkstad. Men har man lite kunskap och vill prova själv så brukar det lösa sig av sig själv, som man säger. Man ser hur grejerna sitter då. Det är liksom inte något svårt att klura ut hur det ska vara. Detta är absolut ingen instruktionsvideo hur man ska byta bromsarna. Det är så jag gör. Det har funkat för mig alla dessa år. Vill bara dela med mig av en söndagsvideo, så får ni ha en sån trevlig söndag. Cheerio!